Välkomna till det här exempel nummer 5. Listbox är en datamodell som har funnits med jättelänge. Listboxen var en av de absolut standardsakerna som man använde sig av i till exempel ASP.NET för att visa ut mycket data så att säga. Listboxen finns kvar i Silverlight om än i en mycket förbättrad version. Jag tänkte vi skulle ta och använda mycket av det som vi gjorde i förra exemplet när vi gjorde en custom data grid och istället göra ungefär samma sak med hjälp av en listbox istället. Så, vi sätter igång direkt med detta. Startar Visual Studio och gör ett nytt projekt som vi kan tänkas kalla för 5. Custom listbox. I custom listbox så ska vi använda oss av vissa saker som fanns i det förra exemplet vi gjorde. Vi ska bland annat använda den här starting hands-klassen som vi gjorde. Istället för att behöva skriva den klassen 2 gånger eftersom vi redan har skrivit den så kan vi helt enkelt ta och lägga till den till vårt projekt istället. Under Solution Explorer så har vi vår custom listbox. Om vi högerklickar där och säger Add Existing Item så kan vi då lägga till den här filen som vi gjorde. Den filen finns under projekt nummer 4 och här har vi startinghands.cs. Så vi tar helt enkelt och lägger till den klassen till vårt nya projekt. På det sättet slipper vi skriva den igen och där ser vi att här har den då dykt upp i projektet. Lite behöver vi då ändra i den här för att allt ska fungera. Till exempel så behöver vi ändra vårt namespace som i det här fallet är 5 custom list box. Ganska viktigt att stava rätt exakt på det här annars så hittar vi tillbaka inte riktigt igen. Vi sparar den filen och kommer tillbaka till mainpage.xaml. Vi använder alltså samma datakälla som vi hade tidigare och vi ska göra ungefär samma sak i den här som vi gjorde tidigare. Vi ska skapa oss istället för en data grid så ska vi då skapa oss istället en listbox. Av en händelse råkar det här finnas i min paste buffert så jag tar och klistrar in det hela och sen ska vi prata om det istället. Där har vi det. Det som vi har skapat oss här är alltså inte en data grid utan vi skapar oss istället en listbox. Listboxen ger vi namnet list. Och ungefär på samma sätt som förut så skapar vi oss då en stack panel och i denna stack panel har vi lite kolumner och i de här kolumnerna så lägger vi alla våra border och rektanglar för att då skapa. Vi skapar våra textblock och binder dem till card 1 och card 2 och vi skapar oss två andra textblock som vi binder till nickname och notes. Vi kan väl fylla den här med Aqua istället. Så att vi får den här blåa sköna färgen på det hela. Annars så har vi då inte gjort någon förändring i det här. Det är samma sak fast vi använder oss en listbox längst ut istället för en data grid. Spar vi en hel del tid på. Koden kan ni ju som bekant titta på ändå om ni vill titta lite närmare på alltihopa. För att få det här att fungera så måste vi ju, vi har å ena sidan i våran MadePageXAML-fil har vi all, så att säga, all target. Vi har textblocken, i det fallet är det ju textblocken som är vår target. Vi har å andra sidan vår starting hands som är våran source
Och det vi behöver göra är att koppla ihop de här två. I vanlig ordning tar vi fram våran XAML-CS-fil och kopplar ihop de här två på samma sätt som jag har gjort alltid hittills. Vi säger this.loaded, lägger till en eventhanterare mer eller mindre genom att trycka på tab-knappen två gånger. Och det som då händer är ett anrop till en funktion som ser till att fylla med data. Vi kallar det vår lista helt enkelt för list. Listboxen kallar vi ju för list. Och item source till denna listan får vi från klassen starting hands. Och funktionen som ger oss data kallar vi för get hands. Mer än så där behöver vi faktiskt inte göra, eftersom vi sedan tidigare hade starting hands CS-filen. Och i starting hands CS-filen så hade vi alla spelare. Och i mainpage-filen så har vi nu alla targets. Och allt vi behövde göra i våran C-sharp-fil var att koppla ihop händelsen med targeten för att få det här att snurra. Dags att prova. Så här ser en listbox ut alltså. Listboxen har ni säkerligen sett förut i andra sammanhang, och så här ser då C-sharp-varianten ut av en listbox. Listboxen är som sagt väldigt, väldigt användbar, och den har varit med i de flesta programspråken och de flesta frameworks som Microsoft har tillverkat under väldigt lång tid. Och ja, här har vi alla spelarna. Jag tog mig friheten att i XAML-filen lägga lite större text på namnen här också, på nicknamesen, så vi har det där tjusigt och fint också. Titta på den koden som jag då klistrade in, och försök att förstå vad det är för någonting som händer här. Det är ingen magi någonstans. Jag har gått igenom alla delar flera gånger tidigare då. Det som då är källan till att det funkar är att vi har en binding under varje textblock, till den bindingen som då knyter källan till target. Och startinghands.cs är inget annat än det som vi hade i förra exemplet. Jag tackar för detta, och vi ses i nästa del.